Ja, hjärtligt välkomna hit till Globala torget som är den del av bokmässan i Göteborg där de verkligt, verkligt viktiga samtalen förs. 50-tal svenska organisationer som alla på olika sätt arbetar med att göra världen bättre samlas här uppe. Och nu ska vi prata om något som, ja, det kan inte finnas något angelägna att prata om helt enkelt än situationen i Ukraina och vad som ska komma sen. Paul Frigis är en av de svenskar som verkligen har följt Ukraina. Det är inget nyvakat intresse utan har följt landet under många år. Han kommer att prata här. Och den som leder samtalet, det är Aljona Sandgren ifrån Ukrainska alliansen. Mycket välkomna! Hallå. Hej. Hörs jag? Hörs. Hej Paul igen. Vi hade förut diskussion om din bok som du publicerade 2020. Jag vet inte om ni är familjära med den här boken, Ukraina på drift. Det kan man köpa om man är intresserad på Ukrainska alliansens hörna. Ukrainska alliansen, det är en organisation som har 14 föreningar över hela landet som numera ägnar sig mycket åt ukrainsk hjälp och olika andra aktiviteter. Paul, du har skrivit 8 böcker eller något om yttrandefrihet, om demokrati. Och varför från början, varför valde du just Ukraina att skriva om? Det var för att Ukraina för mig var ett helt, eller inte helt, men ett tämligen orättvist, oupptäckt stort land som låg i Europa. Det är Europas till ytan näst största land och det var ändå väldigt okänt för de flesta svenskar eller de flesta jag var i kontakt med. Och sen hade jag ju också tyckt mig identifiera, jag besökte landet första gången 2002, men jag har tyckt med tiden märkt att dels hade det en ganska otydlig identitet, men också att det var en identitet som höll på att förändras väldigt kraftigt. Och därav titeln i Ukraina på drift. Så dels var det jag som var lite på drift på den här resereportaget, men dels var det själva landet som var i rörelse. Landets identitet. Det är så att det finns en ukrainsk filosof som heter Andrei Baumeister. Han säger att Ukraina är på sitt sätt unik land eftersom det ligger på gränsen mellan två civilisationer. Kan du berätta lite om? Ja, det är ju det är inte bara han som har sagt det, utan det är en ganska välkänd figur att landet ligger på gränsen mellan den östliga ortodoxa civilisationen och den västliga, vad ska jag säga, västeuropeiska. Och det är ju just denna glidning, en jättelik landmassa som glider, det är väl det vi ser också, som det här kriget också är ett uttryck för. Att det har legat ända sedan Karl den 12:e krossades av tsar Peter vid Poltava 1709, så har det fått en allt mer rysk identitet eller koloniserats av Ryssland. Men att den här, så att säga, det har också samtidigt en tradition av att tillhöra det polsk-litauiska samhället eller vara en del av den polska intressesfären. Så att det har liksom varit slitits mellan Polen och Ryssland egentligen. Och sen har vi haft en liten period med habsburgskt inflytande också. Just det. Men det huvudsakliga. Och man kan säga så att Ukraina var också mellan europeiska länder som ägnade sig åt bygga demokrati, utveckla demokrati, och Ryssland som då började utveckla diktatorskap eller diktatur. Så det är det också som var, om du kanske märkte den här kampen mot att välja mer europeisk identitet, struktur, men samtidigt
kämpas mot att stå emot sin stora granne. Ja. Man har ju haft ett arv liksom då, att som har, man har ju växt in i det här arvet sen 1700-talet. Och Katarina den andra som liksom verkligen expanderade Rysslands inflytande, och med tiden klart har man sjunkit in i en mer rysk identitet. Ja, det är ju detta vi ser ett uppbrott från, och att Ryssland inte accepterar detta. Det är som att ett äktenskap som bryts, och den ena accepterar inte det. Du besökte landet några gånger, du träffade folk och samlade på berättelse. Har du upplevt att det finns någonting som ligger i Putins tal om högerextremism i Ukraina? Ja, alltså det finns ju, det är en bra fråga, för att det är klart att det finns ju ett lite märkligt val av hjältar. Att de har haft OUN, alltså den ledaren för den OUN, den nationalistiska och partiet under andra världskriget, att de har honom som hjälte. Och jag pratade lite om det där, och att varför väljer man att hylla någon som har varit då nazist och göra det till en lands, vad ska jag säga, en förebild. Och han är ju inte en förebild för alla, det är han inte. Men visst finns det en, liksom, det finns en nationalism där man har haft ont om hjältar. Så brukar de själva förklara det. Vi har haft ont om hjältar, så vi får ta dem vi har. Ja. Nationella hjältar. Men det är kanske inte så smart egentligen. För att det öppnar ju för en sådan liksom kritik eller den typen av förtal som Putin har gjort nu om Ukrainas självständighet, vilja till självständighet, att den är uttryck för nazism. Ja. Vilket är helt fel. Ni ska också veta att det är bara liksom mindre än 1% av rösterna i parlamentet i Ukraina som har högerextrema partier. Blev du förvånad över Putins invasion? Ja, det blev jag. Jag trodde inte det, för att jag trodde att han var smartare än så. För att jag trodde att han var mer rationell. Jag trodde att Putin var rationell. Okej, jag förstod att han var driven av sina känslor, men jag tänkte att han skulle kalkylera att det här tjänar inte på. Det kommer att driva in väst till stöd. Och det kommer att kosta Ryssland väldigt mycket. Och förmodligen kommer det kosta honom hans makt också inom ganska snar framtid. Så jag trodde att han skulle kalkylera och säga okej, det gör vi inte. Dessutom trodde jag att han hade läst Sun Tzu som krigsteoretikern, den kinesiska, där man säger att det är mycket mer effektivt med hot om krig än att genomföra krig. För genomför man ett krig eller ett anfall, då förlorar man så att säga den stora kraft och makt som ett hot innebär. Så det är ofta mycket smartare att bara hota. Och det trodde jag också att han hade tagit till sig och tänkte fortsätta hota och på det viset, men inte gå in. Just i anknytning till detta måste jag vill gärna citera en filosof, en slovensk filosof, men jag ska försöka göra fri översättning, sorry för kanske det var inte riktigt så, men han säger så här: frihet är ett så kallade, eller han tycker att det är tokig vattslagning. Det betyder att du agerar, du kanske inte är fri, men du agerar som du vore fri. Vi alla, kanske många av oss, visste att Ryssland är stor kraft och det är brutal kraft, och det kanske konsekvens blir för kriget att Ryssland i alla fall kommer på något sätt och vinna, eller vad ska man säga. Men det vände sig och Ukraina tog över, och vi ser att Ukraina agerade som att det var fri, det var akt av frihet. Så på något sätt vi ser ut en mirakel. Det hände mirakel. Vi trodde helt annat och det blev mirakel. Vad tycker du om det?
Ja, jag tycker det var fantastiskt. För mig har det varit väldigt emotionellt. Jag är annars en ganska kallhamrad person, kan jag säga. Och svår att bli berörd. Men den här invasionen har nått mig känslomässigt på ett sätt som är få andra saker. Och jag har gråtit många gånger framför internet på ett sätt som jag har överraskat mig själv. Till och med idag när jag träffar ambassadören här borta. Att det här känns, det kanske är det att det blir en historia som vi känner igen i en David Goliath-historia. Ett tydligt övergrepp mot en svagare makt. Och som sen där David visar sig kunna slå tillbaka. Och det har berört mig väldigt mycket. Och jag har, som sagt, vi vet inte hur kriget slutar. Men jag tror också att med tanke på det stora stöd som vi får från Europa, eller som Ukraina får från Europa, så tror jag att det finns goda förutsättningar för att försvara Ukrainas och resten av Europas frihet. Vi startade, eller du skrev boken för att du tyckte att Ukraina förtjänar mer upplysning eller visa Ukraina som ett land som betyder mycket. Vad tycker du det förändrades och vad betyder Ukraina nu för Europa? Ja, ett sätt, en positiv kraft som jag tror Ukraina kan ha på Europa är att det kanske i bästa fall kan vända den här trenden mot nationalism och högerpopulism som vi har sett. Det är kanske en lite väl naiv förhoppning, men det är ändå en kraft i den ordningen att Ukraina har en nationalism som är internationalistisk till sin karaktär. Den vänder sig utåt. Medan man säger Ryssland och Ungern och tidigare Polen har haft nationalism som har vänt sig inåt och varit exkluderande och inåtvänd. Mm. Och nu tycker jag åtminstone Polen visar att Polen har vänt sig utåt och visat sig vara en god broder till ukrainska folket. Mm. Ungern, jag har själv släktingar från Ungern, min far födda, har inte visat sig gå samma väg. Och Ryssland går snarare in i någon slags internt mörker. Mm. Som är ett hot mot resten av Europa. Och där tror jag att Ukraina kommer att vara en del av övriga Europa på ett sätt som det aldrig har varit tidigare. Mm. Ja, vi hoppas. Och ja, just min fråga var, det är svårt att spekulera förstås, det är väldigt komplicerat, men vad tror du hur kriget slutar, hoppas att det är snart? Ja, det är en väldigt svår fråga. Jag tror inte det är möjligt att Donetsk och Luhansk, att det i sin helhet eller delar av det kan annekteras eller kanske försvaras av Ryssland på något sätt eller blir någon slags utbytesbricka tillsammans med Krim. Men jag tror att större delen av Ukraina och kommer att vara ett land som är intimt, som är självständigt, som utvecklar sin tidigare ganska otydliga identitet och som kommer att vara en aktiv del av Europa. Och jag tror att Ukraina kommer att träda fram som ett tydligare land med en egen självständig identitet. Ja. Men Ryssland är ett faktiskt stor granne till Ukraina. Oavsett gillar man det eller inte. Så vad tror du, hur slutar det för Ryssland? Ja, det är finns det... Ja. Tror du att det blir mörkret eller det kanske blir någon annan scenario som... Ja, nej, nu är jag lite så här historiematerialist också, så att jag tänker mig väl optimistisk historiematerialist. Så på sikt tänker jag mig nog att Ryssland ändå agerar rationellt och blir normaliserat på något sätt. För de är ju trots allt människor, va? Och den här unga generationen, de tänker nog inte som Putin och Shoigu och de här grabbarna. Ja. Utan jag tror att på sikt kommer de också vilja etablera sig som en del av världssamfundet. Vi pratade innan om emotionell och
rationellt tänkande, och det är klart efter kriget och även nu vi ser att på emotionell nivå folk är ordentligt förbannat, och kanske det är naturligt att de vill ha hämnd, de vill ha förbjuda till exempel vissa saker, delvis rysk kultur kanske och sånt. Vad tycker du om det där? Nej, men jag tycker att, jag vet inte om det är rätt begreppspar, för vi är alla emotionella, och den som verkar mest rationell, som man trodde Putin var på något sätt, han är kanske den som är mest emotionell, va? Och drivs alltid av känslor. Men det är liksom ett ständigt samspel av, mellan känslor och förnuft. Ja. Så att det, jag tror inte... Men ja, okej. Okay. Nu visar de att det är slut, men... det är 5 minuter, okej. Okay. Så i alla fall, vi hoppas på bra framtid för Ukraina och den mer europeisk väg till demokrati, utveckla sin kultur. Och som jag förstår, eller jag vet själv, min mamma är ukrainsk. Jag är född i och för sig i Moldavien, men... Det är också mångnationell, mångkulturell land. Så vi hoppas verkligen att förnuft kommer att ta över och alla andra kulturer kommer att få del i ukrainsk kultur, nationell kultur och samhälle. Och jag tror det finns goda förutsättningar också, för att det är ett land som är, det har en kultur som skiljer sig rätt mycket från den ryska på så sätt. Man är lite mer frihetlig. Man är lite mer, det är lite mindre av svårmodet. Även om vodka-kulturen är sig lik, va? Men det finns mindre svårmod och lite mer lättsamhet, tycker jag. Och, ja. Och sen en vana vid också en öppenhet. Det har ju trots allt handlar om en nation som växte upp från en stepp, liksom ett gränsland. Va? Så där finns någon slags lätthet och öppenhet i kulturen, skulle jag vilja säga. Ja, det håller jag med, och vi hoppas det. Men jag tror jag måste kanske fråga lite er, om ni har några frågor till Paul, ni kan ställa nu. Eller så får ni gå till ukrainsk bord, ukrainsk allians. Vi har här ordförande som är fantastisk, och vice ordförande Tatjana och Alexander, som gör så mycket för Ukraina. Gjorde många år och fortsätter med det, och tack för det.